Yesterday I thought I'd test my GoPro for the first time and try to learn it. We played at Rosersberg, which is a training place for police and fire department just outside of Stockholm. I play in a team called TAC, who hosted the one-day milsim event with invited teams only. In Sweden we can still have events with maximum of 50 people during the corona pandemic. The layout for the day was two sides. One attacking team whose mission was to transport the vehicle across the whole field down to a water dock without having it blown up. And the other side, which is us, is to make sure they don't get to the water dock or to stall them and win time. For that we had set up obstacles along the way for the vehicle to get blocked by, and some of these obstacles had mines hidden underneath them. And also we had some tripwire tied to hand grenades across the fields. For the day I was set to operate the pack cannon and try to shoot the vehicle if I saw it, or just to suppress the enemy. This is a very well made replica made by the boys in SFA Reenactment and Airsoft. As most of you know, 90% of the times I only do historical games, but for today's modern milsim I use my Alice kit with some Vietnam bits added, since I feel very at home in that type of setup. The gun I'm going to use today is a Real Sword Type 56 AK that you might have seen in my weathering guide I released recently. It needs some loves internally though, as it's only shooting 0.6 joules, so it's a very friendly gun to get shot by for the moment. But it still should be able to do the trick for today's event. Me and Matte started off with some recon to see if we could spot the enemy vehicle. When we saw the enemy, our guys around us took up the fight, so we could head back and start firing the pack from distance. This is our pack transport vehicle, TGB-11. The enemy has a bigger variant of it, it's called TGB-13. It's old Swedish military models from the Cold War. We continued on like this for a while. Our guys up ahead engaged the enemy while we engaged them from distance with the pack. And do you remember the tripwire hand grenade I set up earlier? Here is going off from Lundkvists Logements headcam from the other team. 2 kills! Minering! Teamet! Minering! And 2 more kills. Stop! Det är bra där! When the enemy finally came closer, we transported the pack to a new location to keep it operational and functional. And most important, pack the pack chair, aka tactical waiting chair. Ja, vi kör. Plan fram. Perfekt. Frågan är. Man glömmer det viktigaste. Stolen. Tack, du ser. Mangen tack. Then I headed back up again to help our guys suppress the enemy. Vi går upp under trädet, Petter. Ja, det är nog inte dumt. Ta Garanda uppe. Hon sätter längst upp där med den. Hur ser det ut här framme nu? Jag har styrt upp så att de kör sista motstånd där. De håller på där. Sen tar de ett sista liv i tåget och sen alla kraft samlas här. Okej. Men vi blir ju överkörda just nu. Ja.
Hur ser det ut? Där. Jag kan se här. Ja. Kontakt vänster! Kontakt till vänster. Jag har massa liv kvar. Jag funderar på att rusha upp till höger här. Ja, jag provar. Jag offrar mig. Ja, samma. Har vi Adde? Du är där uppe. Du har gömt dig bra. Där ja. Skott kommer! Woo! Hur går det? Bra, superskott. Behöver du kulor? Ja. Mitten. 0,25. Du har ingen snabbladdare? Jo då. Tack. Återkommer en sekund. Ladda dem med. Tusen tack. Ja, det är bra. Fiende klockan 12. Jävlar! Fan, fyllde jag på kronorna här. Skott kommer! Om ni håller här så går jag in på det. Ja. Vi får ju bara täcka diket. Håll stången där framme! Håll stången! Håll diket! Håll linjen, Matte! Adde. Det ligger en i gräset fortfarande, kan du få honom? Det är bra. Är det han som ligger Mitt. bakom där? Eller? Han ligger mitt i. Ja, de är ute. En kvar tror jag. Bra jobbat! Bra jobbat! En kvar! Han är ute! Fiende i ryggen!
Hur går det? Ja, nere till vänster sitter en sniper tror jag. Är du träffad? Okay. Charlie. Bra. Hur ser det ut utanför? Charlie. Ja! Det är 2 här uppe. Ja. Jag ser det, en fiende. Ja, han står precis runt hörnet här. Jag såg hans ben. Bra Charlie. Mycket bra Charlie. Det är grymt. Jag kollar bak lite. Är han utanför bilen så är egentligen vår förare bara. Är han beväpnad? So this is a pretty funny story. Due to the camera exposure, you sadly can't see it, but outside is our team founder Mick, who is designated for the enemy team to be their driver for the day. But here he has jumped out the vehicle and is sitting with a gun shooting at our building. So I took the rare opportunity to shoot him. Jag sköt ditt enda goda öga, Mick! Det är bra, vi är 2 här inne också. Ja, bra, då håller vi det här sista liv. Ja! Jag är kvar. Nej! Snyggt! Jag är inte kvar. Då är vi bara 5 stycken. Ja. Går det bra? Det är gött. Han kämpar på bra. Ja, tack. Det är du som sköt. Det var, han hjälpte mig, han bara, får jag skjuta han som sitter där? Bara, är han beväpnad? Bara, och så gick han fram, så jag bara ser mig. Och så är benet, och jag bara, ja. Den här är 06 fjol, så den är så här jätteklen på. Jag tyckte det rörde sig, så jag pratade någon skur in dit. Så bara, det är nog ingen där. Så bara, Now it was time to pull back to the city. Here's Petter, who is acting squad leader and placing us over the town before the attack. And of course we set up some more mines. And here's the last cannon we set to protect and fire with. Skott kommer! Oh. Se till att sprida ut det lite. Kör över dem till mitten. Ja. Ställer du på mig här? Ja. Adrian, tänker du upp? Var ska vi någonstans? Ja. Håller ni här? Adrian, så har vi den till honom. Yes. Ja. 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 Kontakt huvudgatan! Men skitmånga här framme. Ja.
Okej, Mattias håller. De håller ganska bra därifrån. De är det. Ska vi ta mitten där kanske? Antingen det eller så... Nu har vi 3 killar kvar här. Ja, ja då står vi rätt bra kanske. Så det är frågan om vi ska trycka på i mitten. Ska jag prova? Vänta, jag dumpar min väska här. De är ju 20 meter. Ja, det är så. De avancerar här. Hur många är de där ungefär? Ja. 2-3 stycken. Jag ska ta containern rätt över. Medan han går in. Ja. 3, 2, 1, kör. Kontakt! Kontakt! Kontakt rätt över där. Dra in Adrian också. Yes. Bra jobbat. Ja. Jag är en kille rakt över. Ja, jag vet. Är det friendly? Fiende. De backar upp. Ja, de backar upp. Hur... Jag är död. Here I realized I was holding down their spawn. Even though they had unlimited respawn and we only had 3 per objective, I felt it was not right to hold them down this hard in the start. As the opposing force, you always have the responsibility to give them a good flow on their game. So I decided to step down, but before I did that I wanted to give them a little surprise, or so I thought. Ja, samma. Bra skott. Got to give this guy some credit for actually checking the corners. About here my GoPro batteries was dead for the day, but the enemy team kept pushing on and finally reaching the water dock.
We managed to hold them back roughly 4 to 5 hours, which I think our side did great on. The enemy team did a great job as well, both on their mission and having a high sportsmanship, which is essential for a good game. But the most important thing is that we all had great fun that day, which is all that really matters in the end. This was my first GoPro video. I need to adjust the way it points sometimes, and I will also get some more cams to mount on the gun in the future. Other than that, how did you like it? What would you like to see more about in the future, besides my videos about rebuilding real firearms to airsoft? Please post what you liked and not liked, as well as improvements in the comments.